soldier. I had the dreams of your pretty legs on my shoulder. So don't lie to me, I know you're scared of me. You ain't got me. Oh, mais... Blocka. Alltså, det... God damn it. Jag kan inte styra mitt här. Wow! Där kom det ett blek framför mig. Rocket boost! Och det är nu jag ska... Nej, jag kunde inte hoppa ut. 34 000. Ah, den sprängs! Ut! Au! Du dödar mig. Wow! Jag ser både en eldflyga som fan nära mig, så såg jag dig explodera samtidigt. Det får jag nästan spara.